det! Jag vill bajsa! Inte knarka då. Nej, bajsa! Fan vad jag hatar LBS. Vi rymmer. Ja, det gör vi. Jag har tänkt på det ganska mycket faktiskt. Jo. Jag har faktiskt tänkt på det också. Din päronformade stjärt. Nu gör vi det. Okej, vi gör det då. Det är min pojkvän, fan. Vi ska hem och köra doggy. Jag får också följa med.